På telefonen, ni ser här, gott och bra ner i själva. Så riktigt dränka den här. Rinner av fint. Vi fick nog in en hel del i 3,5-platsen. Och vi ser här. Hur bra som helst. Nu har vi lite vatten på skärmen och då funkar givetvis inte touchen. Det är som vanligt med kapacitiv touch. Men som ni ser här, vi har helt lite vatten på S5 och den fungerar faktiskt ganska bra.